Martin Melins mardrömsnatt firade nyår med död kvinna i sängen. När man arbetar som polis kan snudd på vad som helst hända. Fråga bara Martin Melin som fick tillbringa tolvslaget med en döing. Den döda kvinnan låg i sängen bredvid, säger han till Hänt. Detta nyår fick Martin Melin, 56, krama på sin nya snygga flickvän Lisa Tandberg, 46. Tidigare nyår har varit lite mer sisådär. Martin Melin om nyåret med döda kvinnan, satt i 2 timmar och väntade. 2021-2022 visste han inte om han skulle sitta och rugga för sig själv framför Beatles-dokumentären, eller om han skulle fira med en vän och dennes familj. Beslutet togs dagen innan nyår, förklarade han då i Aftonbladet. För Hänt berättar han nu om ett annat nyår, som var lite mer utav ett mardrömsscenario. En nyårsafton i mitten av 90-talet jobbade jag som polis. På kvällen fick vi ett larm om en död människa i en lägenhet. Det visade sig vara en äldre kvinna som dött i sömnen, säger han. Han fortsätter. Vi fick sitta i lägenheten och vänta på läkaren som skulle konstatera dödsfallet, och han var upptagen. Så vi satt 2 timmar och väntade. Från klockan 23 till 01. Vi satte på tvn och såg firandet från Skansen. Den döda kvinnan låg i sängen bredvid. Martin Melin har trappat ner som polis. 2022 blev det bekräftat att Martin Melin tar plats som ersättare i riksdagen. Han ersatte Joar Forssell som gick på föräldraledighet i ett halvår, enligt Expressen. Det känns väldigt, väldigt roligt och spännande, förklarade han då. Martin Melin blev därav tjänstledig som polis för att arbeta med att styra landet. Polisiära frågor om mäns våld mot kvinnor är några av sakerna han ville fokusera på.